Hey troops, what's going on? Gendid Commando here and welcome to the channel everyone. So today we are reacting to the 12th episode of Strid's Pilot. I can't believe we're at the 12th episode, guys. It's absolutely flown by. I'm going to miss this when it's over. Please, please, please send me all of your requests in the Discord for the next Swedish series so we can get on that straight away. I don't want to leave a bigger gap, as big a gap as we did last time between the Jaeger Soldat and the Strid's Pilot series. All right, I want to get straight back into the content for each and every one of you. But before we get into that, guys, I just want to give a special shout out to all of these wonderful people below me, the members, the tier 1, tier 2, tier 3 people who are supporting the channel, sponsoring the channel, helping me to put out content each and every day. I really do appreciate each and every one of you guys. Thank you, thank you, thank you. If you want to become a member, hit the join button, press the join button. Link is in the description or it'll be in the chat when I'm talking to you guys live, all right? And while we're speaking of that, all of the other links, Discord, Twitch, Instagram, merchandise, Insta, and TikTok will all be in the description below. So before we get into it, like, share, and subscribe. And let's go. Boom. Here we go, here we go. Right then, troops, is that a better introduction than the Jaeger Soldat? I'm on the fence. I'm on the fence. Just idag har vi tagit emot fyra nya elever från Tison i Såtenäs. F7-flottiljen där nere. Och vi ser verkligen fram emot att få ta hand om dem på bästa möjliga sätt. De kommer att få ta större ansvar, utveckla sitt ledarskap och handha Gripensystemet fullt ut till dess gränser. Något som de inte har gjort i en taktisk miljö förut. Tjena! Välkomna! Tack! Välkomna till F21 och Urban Blå. Kul att se er. Så är första dagen på jobbet på riktigt. Då ska jag bara ta in er genom vakten här så ni hittar till divisionen sen. Så haka på! Vi får en ny kull av elever nu strax här. Och det är alltid jätteroligt att få nya medarbetare. Och utan att göra någon stor grej av det. Men för första gången på F21 så har vi fått en kvinnlig pilot här. Vilket är jätteroligt. Historiskt i Sverige har vi varit väldigt dåliga på att få in kvinnliga stridspiloter. Men I think what he's on about there is being historically bad at bringing in female fighter pilots. I think most of the world have, guys, unless I'm wrong. I think the generations are definitely changing right now as we speak. You know, the generations of just being an all-male environment in the military is definitely changing, especially in Britain. In fact, there's not a role that females can't apply to do in the British military now. They are all roles are open to females now. Which is, I think that it's right. They should have the right to do it. There's certain roles where I don't think they're suited, i.e., I've been quite open about this. I don't think the Royal Marines Commandos is the right place for females. Physically, it's not the right place for males, but we're more capable of being able to do that role and have the robustness, you know, genetically, to be able to continue with that role. But females haven't passed that course yet. So it's, I don't know, I just don't think it's for them. But fighter pilots, medics, that kind of thing, the things that are not as physically arduous on the body, they're not going to destroy the body down, where they can explore their intellect more. There's some very, very bright, articulate women out there and some fantastic soldiers I've met. You know, some of the female soldiers I've had the privilege of working with are in their own roles far better than males, okay? When I specialised as a service police investigator, the females were definitely better at the job than the males were. So it's all to do with putting females in jobs that not only suit them, but also what they truly want to do, and let's exploit that, yeah. I mean, if you want to be a pilot,
good on your ass here for a female. I think we need more females in the military. There's not as much representation as there should be across the world, but definitely role specific, guys. And I know not a lot of people will agree with me. There's some women probably go, well, I think we should be in the Marines and stuff. I get that. I do think you should have the right to join, but you know, no one's passed the course yet, so it's one of those things. Have you got a course in Sweden, actually, that females are allowed to join, but no one's passed it yet? Let me know, guys. I'd be interested to hear your thoughts on that. Nu tittar vi framåt och det ser ut som att vi har ganska många i spåret framgent, vilket är jättebra. Jag är då kurschef, GFS-ansvarig. Nu lämnar de skollivet och tar sig förmodligen då in på divisionslivet och det vi kan lära dem och bli en del av vårt lag då. Skillnaden mot flygskolan Såtenäs, Malmen då, det är framförallt luftrummet här uppe är oändligt mycket större. Mer fritt då, från civiltrafik till exempel som kan störa övningarna. Så att de kommer att uppleva att det är ganska fri luft att öva i här. Ja, då ska vi se till att få upp de här nya eleverna på våran tavla så de känner sig extra välkomna. Och divisionstavlan visar då de som aktivt jobbar på divisionen för tillfället. Tjena! Hejsan! Tobbe! Hej! Tjena! Tjena! Tobbe! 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 Det var en lång resa igår i alla fall. Alltså, ja. Tog jag aldrig slut. Bara fortsätta i all oändlighet. Jag har aldrig åkt här lång bil tror jag. Alltså, vart kör du från? Stockholm. Ja, okej. Okay. Det är bra. Hinner man fundera. Ja, det... Ska jag verkligen hit? So I think this is the equivalent of when I was at a commando unit. I'd just finished training and then I'd getting placed into a commando unit, guys, where, trust me, the training doesn't stop there. Once you're qualified, you learn pretty much everything that you need to know for an operation at a commando unit. Yeah, you'd really, truly learn how to become a soldier there. Training teaches you how to be a recruit. A unit, a regiment, a division teaches you how to do the job, all right, the actual job. So it might not necessarily be by the book, it'll be by experience, which is what I found in the Royal Marines. It wasn't, you know, we were doing things at unit that weren't necessarily by the book, but it was how you do it in the real, in the job, guys, all right? So they've got a lot of learn to do, but it'll be definitely a lot more fun, I can guarantee that. Det är ett rum här också. Det kommer att husera här. Så ni har lounge här. Soffa. Det är bara ni som har soffa på rummet. Det är ett kort. Jag tänkte inte vara långdragen, men jag tänkte ändå måla upp en målbild. Inom 2 år ungefär så kommer ni vara en del av den här bilden. Till höger där så har ni ACE, en av Europas största flygövningar som genomförs här uppe. 2019 tror jag vi var uppe mot 100 flygplan som var uppe och krigade samtidigt i det området som vi ser där. Så det är en liten screenshot från hur det kan se ut. Och slutligen, we never lose, we either win or learn. Och det här mindsetet är en del av hur vi försöker utveckla oss här på division. I like that. We never lose. We either win or learn. That is that's quite special, that, guys. That's a positive way of thinking. I like it. Så ni har kommit till en division som aldrig förlorar oavsett vad. Varmt välkomna till Urban Blå. Så njut av tillvaron nu. Och sen som sagt, flygning ser vi fram emot onsdag och torsdag. Jag brukar följa med på resor också, på övningar, så följa med. Hela maskinen? Ja, visst. Det är jag stod i hemvärnet och vaktade. Och hade en massa värn runt omkring och vaktade våra ingång till bascentralerna. Och så säger de oss då när vi bär in popcornmaskinen. Och så har vi en bärbar variant som robbarna fick. Wow, that's amazing. So they've got a popcorn machine and that comes everywhere with them. I absolutely love that, guys. That's brilliant. Så bara för den var den 2 veckor gammal nu. Right, hit the like button for that. Smash the like button. I've got time for this. Ja, om man ska bort på möte eller någonting på första, så då kan man ta med sig den. Ja, varsågoda. Välkomna hit, måste jag.
Och även de första dagarna här, alltså första veckan, så hoppas jag att ni kan ta för er och visa fram fötterna. Det är en stolt tradition och historia ni har att föra vidare, kan jag säga, som har jobbat här då i snart 25 år. Och det här är kanske första gången som ni liksom kommer ut i verksamheten då ni ska göra saker och ting på riktigt. För att nu ska vi bygga ett lag, eller ni ska bygga ett lag. Och i slutändan ska man kunna göra någonting tillsammans som liksom handlar om liv och död. Så det vill jag att ni tar med. Som utbildningen är gjord nu så ska vi försöka krigsplacera så fort som möjligt och få ut det i incidentberedskapen så fort som möjligt. Ni kommer att bli så jävla duktiga när ni är färdiga här. Vad har ni för förväntningar av att komma hit? En verklighet blir det ju med division. Nu har vi ju levt i skolvärlden här i tre år strax. Det ska bli häftigt att kolla, eller få se hur det funkar på riktigt. Få bli här och få växa här, den biten. Och då där egentligen ser jag väl inte slutet så, men alltså man får vara här och bli en del av ert gäng. Det är ju allas intresse att det här ska bli så bra som möjligt för att man liksom ska, alla ska bli en del av det lag som vi har haft under många, många år. Så att alla kommer att göra sitt yttersta för att det här ska bli bra. Det ska ni med. Mm. Oh, it seems to have paused a bit. Så har vi våra hjälmar, G-byxor och G-dräkt. Och sen vidare i korridoren här så har vi lite kontor. En dörr in till planeringsrummet. So sorry about that guys, it's just paused a little bit there. I don't know why it's done that. It's put all right, there we go. Change them settings back. Here we go. Så lite härliga tavlor från gamla tider. Sen så har vi gymmet, lite omklädningsrum. De här första dagarna har gått väldigt snabbt. Jag känner mig redan hemma här. Nu ska vi dock ut på en vinteröverlevnad, så då lämnar vi divisionen i en vecka igen. Nu ska vi träna på att överleva i kyla med väldigt lite utrustning. Det är en situation vi kan hamna i om vi skulle skjuta ut oss över en fjällmiljö. Vi har nu då skickat eleverna till fjällen för sin vinteröverlevnadsutbildning. Och det kan bli lite jobbigt, kärvt om det är kallt ute, men framförallt tror jag det blir lärorikt och jävligt roligt. Det går faktiskt att överleva i minus 30 grader med den lilla utrustning man har, bara man tar hand om sig själv. Yeah, so I remember being part of a team for a small period of time where we took people through a little bit of survival escape resisted vid training. I'll not talk about it too much, but yeah, it involved pilots as well, and when they're, you know, obviously crashing on the ground, they've got to be able to survive on the ground wherever they might be, that may be. So this will be a similar kind of thing for them, and it is tough, guys. All right, bearing in mind these people aren't infantiers, so this isn't their bread and butter, so to speak. This is this will be completely alien to them. Although they'll have done a basic course to become an officer, this is not their forte, okay? They are pilots, they belong in the air, not on the ground, so to speak, so they will find it tough. Vi kan fortsätta fram där och göra halt, så tar vi en genomgång strax. Det har varit en liten chockstart där på fjället i vinden. Och där och då kände jag att fan, kommer det vara så här nu i 48 timmar? Tror jag grävde i 8-9 timmar. Och sen var nästan dagen slut. Dag två så började energireserverna ta slut. Och då frös jag betydligt mer. Och så blev jag trött fortare. Och då jobbade jag med att koka snö helt enkelt. Jag åt en godis då och då. En dextrosol i nödpacken för att kunna få ett energi sista timmen av skottning. Så drack jag en buljong på kvällen för att få lite salter och vätska i mig. En lys eld. Ah, so I wonder if that's going to be the next if that's going to be anything to do with the next episode, guys. I'm not too sure. If you do know, in fact, don't let me know because it'll spoil it. Yeah, again, they're at the division now, guys. So this is where they'll get to learn their trade, so to speak. They've been a recruit. They've learned how to be a student, a recruit, believe it or not. Now it's time to learn how the actual division does it, all right, in a non-training environment. And it's
a completely different environment. For me, when I got to a commando unit after training, it was a lot better. It was it's a lot more relaxed in terms of it's not a training environment. You know, you're not gonna get thrashed for making a mistake, because if you make a mistake real time, then it's on you, really. Okay, so it was a lot more relaxed at unit, a lot more chilled out. The only way I can explain it is I got my life back. All right, it became a normal job after training, or normal-ish compared to what it was like in training. Now you get to go home on weekends and stuff like that when you're not on operations. So yeah, they'll experience a little bit of that, guys, a little bit of normality, which helps you to relax. And when you relax in that type of job, you're actually you develop your skill set even further, because you're not doing it in a training environment anymore. There's not that constant edge of am I going to be watched or assessed. It's just there. It's just about practicing and practicing and practicing now, and learning that craft and becoming better at it day by day in a more relaxed environment. So I'm looking forward to seeing what the next episode entails. I hope it's a little bit more of the survival-y stuff. Just off watching that last little bit there makes me miss the military. That's what I miss about it, doing that kind of stuff. And you can tell I'm an infantry. You can tell I'm a Royal Marine, because yeah, I love the flying type stuff, but as soon as I seen the flares and things and the survival exercise, I thought, yeah, that's where I belong. That's my field, okay? And I don't think that'll ever leave you guys, all right? But if you are still here, members, thank you guys for supporting the channel. I really do appreciate each and every one of you. Really, really do. If you want to become a member, make sure to hit the join button, like, share, and subscribe to this channel. And make sure you check out the links below. Discord, Twitch, Twitter, Instagram, merchandise, and TikTok. We've got a few more things in terms of our next channel now. We've got Gendit Gaming. We've got Gendit Podcast. Go into the description. Click on those channels. I will be going live on Gendit Podcast and Gendit Gaming with alternate content, guys. But other than that, thank you for stopping by. I'll see you in the next video. Peace out.